to meet government. Thank you.
Linjer, 7 Sverige nummer 2, Linus Martinsson, assisterad av nummer 7, Sebastian Bilanova.
Vi utövar ledningen till 9-5. Denna gång är det nummer 7, Sebastian Blanda. Assisterad av nummer 6, André Tarré.
Det har dragits en vinstlott i Harry Potter-lotteriet. Det är en senapsgul-lott, serie A. Vinnande lottnumret är 75. Priset finns att ta ut som har jobbat. Utöda ledningen till 10-5. Vi har nummer 3. Vi är här på Rekol. Assisterar han nummer 5. Martin Gustafsson. Det är en sekund på utrymme på 43 minuter.
Alva Berg genom nummer 76, Arvid Thalén.